till avsnitt 183 utav spelsnack och det, idag är vi jag, eh, der Bobster. You everybody knows me, the Bobster. Och så har vi Jimmy med oss idag. Det är väldigt eh, crowded här inne känner jag. Ja, ja, till skillnad från förra veckan när du satt och körde fucking själv. Ja. Jag var förvånad. Jag trodde inte att det skulle gå ens. Vad då då? Var Det var inga problem. vad var det som vanligt. <laughs> It's all me. <laughs> It's all me Jimbo. Mm, svå Svårast var att börja för man kände sig jävligt dum när man satt och pratade med sig själv. Man sitter liksom och nickar och tittar i micken och... But, but, what am I doing? Ja yeah. men Inte bara det. Du sitter praktiskt och taget och pratar med dig själv och du sitter faktiskt och pratar till dig själv också för det är ju inte en jävel som sitter och lyssnar under inspelningsfasen. Nej, så är det ju. Är det, ju. det var ju väldigt så här... Hmm. Börja var svårt. Men ah. var skitsvårt. Jag satt säkert tio minuter och bara tyst och bara så här. Ja, snart gäller det. <laughs> nu börjar jag... Kom igen. Jag kan se dig sitta där och sen så liksom bara ta ett andetag och så bara... Exakt så ja. Exakt så. Och så bara... Men sen när jag körde så körde jag på en gång. Ja. Sen gick det bra. Kom. Jag Vi fick rätt så bra respons på det också. Oh. Mm. Mm -hmm. mm -hmm. My ego. Mm -hmm. Mm -hmm. Jimmy levererar. Mm -hmm. ba uh. Exakt. Jag tänkte precis fråga men hur kändes det? Men det har vi redan tagit. Det var därför jag varit helt tyst. Jag bara så här... nej, det har inte jag har frågat? Jo, det har jag. Vad var det nu jag ah, tänkte Ja, men är i alla fall att det gick att göra. Och du fick ändå ihop en timme. Det, är liksom, mm -hmm. det talar för hur mycket hybris du har egentligen. Jag talar för hur jävla bra jag är. Ja, precis. My point proven. Min med. <laughs> nej. <laughs> jo. Nej, var jo. den bevisad? Förra avsnittet, Robin. Förra avsnittet. Jag kan också sitta en timme och bara bli, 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 bli. Ja, men det är ju som hindrar dig. <laughs> nej. Du jag jag fick det precis som att jag satt och rullar på läppen. Såhär, bl, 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 <här> jag vet inte, jag bara, har inte lyssnat på avsnittet. <här> det är mycket, kanske är inklippt 30 minuter i mitten. Så bara, jag, jag har mixat om 200 avsnitt av spelsnack och bara satt ihop någonting. <här> Eller så har du liksom klippt så att du säger samma sekvens. Det är samma kvart som går om och om igen tre gånger. Beviset på att ingen lyssnar. Och no. oh, vad bra det var. Man bara, folk faller bort efter 15 minuter. <går> Ägd. Jimmy sitter och nickar och bara, The ”Mastermind”. Ja, no, men precis. Bara, så, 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 I, knew it. <går> ”I knew it. <går> They blew it.” mm, så att, Men så, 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 så var det inte. Nej, okej. Okay. Nej, nej. Mm. Så, det har hänt lite saker. Eller det har, nej, inte, det har inte hänt Det är inte det hänt till jävla skit. Nej men nej, vi brukar, den här tidpunkten på det här brukar ju typ på vårt gamescom avsnitt. Ja. Det är bara det att det har inte kommit så mycket nytt utifrån Gamescom egentligen. Nej. Det är typ, Microsoft bestämde sig för att köra sin, sin uh, E3-postshow nu. <laughs> ja. Det var verkligen så här, jag har egentligen ingenting emot formatet att man sitter och intervjuar utvecklar och tar in dem i stent, men, green room eller vad, vad mm. man nu ska kalla det. Mm. Men inte när du liksom ska visa upp det som en show. För att det blir liksom såhär, okej, okay, om vi säger att det här hade hänt efter e så att de kör sin presentation på E3, sin konferens på en och en halv timme och sen så har de post show efter det. För då är det ofta så här, att ah, där är ett spel jag vill veta mer om, då kan jag kolla liksom titta in då. Typ ni gjorde det i år på E3. Mm, mm. De hade ju intervjuer precis som Microsoft gjorde nu fast det var liksom efter konferensen. Mm. Under flera dagar. Så de mm. hade liksom sett av. Ja, precis som typ IGN och, och de större mediesidorna gör. Det och så Microsoft, var 90 minuter nu hela tiden. Och man var så här. Det kändes ju lite som att de var tvungna att tagga ner tonen för att de hade ingenting nytt att visa. De kunde inte ta upp det på en stor scen och bara här är det här. Bara, ja, vi såg det. På det, det. Kunde jag skippa, kunde jag skippa det helt och hållet tycker jag. Fast jag tycker ändå om just att de sitter och pratar med utvecklare på det sättet. Nu, nu var det för sig inget så här superingående på något sätt. Det var ju liksom, De kunde ha gjort det här mycket ja, ja, bättre. Men man förväntar sig inte att, no, att, att en, en så här post show intervjuer med spel som kommer till Xbox av Microsoft ska ge något liksom, mer än bara reklam. Nej, men precis. Jag eh, har inte heller något emot formatet, men inte liksom inte när du säger att oh, vi har en 90 minuter lång show. Och man säger att det här är bara 90 minuter blaj. Mm. Det, alltså det, det tråkiga är med Microsoft just nu att de känns ungefär lika intressanta som Nintendo gjorde 2008. Ja, för, ja just det. 2008 ja, just det. Det där året då. Ja. Då Nintendo mm. ja. Mm. Ja, mardröm. Mardrömskonferensen. Man hade fan Wii Music och sånt jävla skit på scenen. Och det var ju bara ja, fy fan. Det, det var en riktigt jävla kass -konferens att säga vad man vill om Nintendos Nintendo direkt. Liksom. När de inte har något att visa så har de en direkt på 30 minuter och visar kanske fyra spel och sen är det klart. Mm. De drar inte ut det på fucking tre timmar Pepperidge bara... Mm. Pepper inte, Rich just... Farm remembers. för <laughs> Det här är ju alltså, 2008, det är fan 10 år sedan. Nästan. Ja, ja, my point. När du bara... Äh, men alltså 2008. Jag bara... Ja, 2008 så minns inte jag ens liksom... Vad jag spenderade mest tid på. Sådär. 2008? Ja. Det var, va, va, va. Nu hänger inte jag med. Vadå? Vadå vadå? Det du minns vad ja. Nintendo gjorde 2008. Jag minns inte vad jag gjorde ens 2008. Jag minns inte att jag bodde 2008. Det minns jag. Ja. Och vad jag gjorde. Jo, jo jag, bodde, jag bodde hemma fortfarande. Ja. Just det. Ja, jag kollade på... Men jag har ju följt E3 sedan 2000. Ja, jag tror, eller kan det ha varit 10 deras jävla konferens var så jävla dålig. Ja men här den var kommer säkert, det. Den var, den här här gläns det något också. fram. Ja men i alla fall. Bästa konferensen någonsin det var ekonomisk konferens 2010. Den var awesome. Ja det var väldigt, väldigt äckligt tajt. Etc. Nej, men ah. Jag tycker det tydligaste med, med, med den här konferensen, med Microsoft. Microsoft, har ingenting. Nej, de har det de har visat de har det upp. Och ingenting. Det är liksom det, det har vi också pratat om förut. Att, att, va, va, varför... För det, jag tror vi pratar om det här, vet jag. varför ska du köpa en Xbox? Nu har de, nu har de Xbox One X här. Mm. Starkaste konsolen som någonsin gjort. Sen fucking PS4 Pro som var den starkaste konsolen som någonsin gjort till nästa konsol som kommer från någon av företagen som också kommer vara den starkaste konsolen som någonsin gjorts. Mm. Varför... Varför ska du köpa en Xbox? Det är liksom den frågan ställer jag mig fortfarande. för Det är inte som att du inte kan köpa de här titlarna någon annanstans och sen okej, okay, du, du vill ha 4K, HDR och fucking power power. Mm. Mm. aha men den konsol... Alltså xbox one x kommer fortfarande hållas tillbaka av xbox one. Oavsett. Eftersom de har det här att all, all, det är liksom, en Xbox One X är en Xbox One med, med mer kraft bara. Men det ska jo, fortfarande... fast det tog de väl upp på konferensen också att det nödvändigtvis inte behöver vara så. Jo, alltså det är såhär, den, den kommer ju... Spelen kommer ju dra nytta av det men du fortfarande du kan inte... Utseendemässigt kan det se snyggare ut men du kan inte få... Det är inte som när du köper... Eh, du det var kan inte få mer här... AI i maskinen också, eller på i spelen också. Ja, men inte, inte om det ska vara samma spel på Xbox One. Det är där problemet är. Fast är du det, får det verkligen... Inte för för det, det här, vi hade den här diskussionen förut. Mer AI. Ja, men alltså, för det, för, är det för term? Vad sa du? <laughs> Me, jag har mer AI i min maskin. <laughs> <laughs> mm. <laughs> not, nej, men alltså, i spelet så att säga. Alltså du kan ha mer saker <laughs> <folk> som händer <laughs> på, på skärmen samtidigt. Du kan ha ja, längre dar ja, distance. Ja, längre. ja men det är ut, alltså det, det mest Sådana, grejer, alltså men du kan sådana fun... variabler som du i stort sett kan förändra med en slider. för du kan ju få fun... Mer AI? Vadå? hype på AI? <laughs> Nej, men jag, alltså det jag menar var fler NPCer. Ja, jo, men då, då, då fundamentalt ändrar det ju spelet. Då är det inte samma spel på båda maskinerna. Det är, där är, är det så du definierar det? Om en version har en mer pixel någonstans? Nej, men spel. Säg att jag har hundra fiender på skärmen på Xbox One-spel och sedan tusen fiender på skärmen på Xbox One X. Det kommer ju ändras hur, hur spelet spelas. Då är, samma, då är det inte samma spel längre. Då, då, då är ju versionerna olika. Då, då, då beror det på vilket. Då, då, om då du spelar har, Om du spelar en Wars 2 och en i Xbox One-versionen så kan du ha 100 stycken enheter. I Xbox One X-versionen kan du ha 200 stycken enheter. Men det ändrar ju hur spelet spelas. Nej, det gör ju inte det. Det gör ju visst det. För att om, om, då, då kan ju inte båda versionerna prata med varandra. Då kan ju inte jag möta någon med Halo Wars ah, på, okay, på Xbox ja, One. Nej, och det är sant. Det ja. är helt sant. Så men det ändrar ju alltså, Kan jag ha en större armé i en version, det är klart att det ändrar hur man spelar spelet. Inte fall båda två kan ha det. Det var det som oh, var men min det alltså, jo, Men Det, det, det är en, en ekvation. Det blir lika mycket på ena sidan som mm, den andra sidan. Ja, fast balanseringen och allt sånt kan ju behöva ändras på grund av det också. Ja, kan göra i alla fall. Det, ja. det kan jag för, väl hålla det, med om. Men, men... För att det, det är inte samma spel. Det är, som, det är samma sak som Shadow of Mordor-spelet när det kom till förra generationen. Mm. Då fanns det inte Nemesis-systemet med för att de gamla koncernerna klarade inte av det. Då är det ju ett fundamentalt annat spel. Ja, men då har vi ju ett helt system som försvinner vilket jag anser är en annan sak ifall, det finns, liksom, ifall en NPC existerar eller inte existerar. Vilket är samma NPC som, kanske... alltså samma fiende som, som förstår vad jag menar? Jag förstår vad du menar. Jag håller bara inte med. Alltså det är liksom så att Spelen ska vara likadana. Jag ska inte behöva tänka på vilken version av spelet jag ska behöva köpa. Köper du Xbox One X så gör du ju ett medvetet val att köpa en kraftigare maskin. Och ja, Du precis. gör ett medvetet val att du vill få ut mer utav den. Om du stannar ja, du... på Xbox One så gör du också ett medvetet val att stanna på Xbox One. Och Då är du också jo, medveten jo. om att versionerna kan vara olika. Ja, men utseendemässigt ja, men det, de har ju sagt att det ska ju vara samma spel. Ja, men om det, är, om det är en skillnad utseendemässigt så är det ju också olika spel. Per ja, fast är det, bara utse det finns ju ingenting, det ändrar ju inte, det ändrar ju inte gameplay på det sättet. Så Nej, om men det ändrar ju det, det visuella. Nej, finns, ja, det gör det. Men finns det extra fiender i en version och inte i den andra, då, är det ju and då, då, liksom, då, då kan man ju behöva anta striderna helt olika. För, för att Grejen är den att så som jag ser det, så länge som det bara är mer, av någonting så behöver inte det inte innebära ett problem. Mer quests? Ja, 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 okej. Men då har vi ju storyline. men alltså i, i själva... Um, vad, ska man kalla det, eller vad ska man kalla det? Det har ett namn. Um, ja, men Mer av vad? Mer av fiender. Minecraft, större världar. Uh, ja, fast nu det blir ju inget problem. För att nu kommer ju alla världar vara uh, infinit. Ja, precis. Jo, jo. Men, men säg att... Uh, Xbox One-versionen den klarar inte av när terrängen blir väldigt amplified. Till exempel. Det... Nej men så du menar som att det är typ att uh, frameraten dippar? Ja, till då? jo men till exempel ja. liksom. Ja, men, då, då, men då är det bara en performance boost. Det, är liksom, det ändrar ju inte spelet. På det sättet. Om man kan ha flera stycken items som ligger ute. På, på i världen innan spelet börjar, eller vad säger jag, innan spelet börjar. Men alltså man, man bara ökar capen på olika saker i spelet. I sig. Men jag tror inte jag kommer, de kommer inte göra det som eftersom, på, eftersom spelen ska ju kommunicera med varandra. Ja, även, ja om de så gör det då är det ju multiplayer. Ja, men det är ju samma konsol. Det går ju inte, alltså det är ju samma, samma ekosystem. Det här är inte en ny konsol i den bemärkelsen att det är någonting nytt som kommunicerar med en gammal konsol, utan det här är ju bara en ny version. Precis som till exempel en slim-variant är en ny version uh -huh. av en gammal konsol. Uh -huh. Det är det här också. Det här är en Xbox One. Ja. Uh -huh. Ja, och den kommer hållas tillbaka av Xbox One. Du kommer inte kunna dra nytta av kraften, förutom utseende, alltså kosmetiska grejer i spelen. Så det blir ju egentligen ingen skillnad. Det kan liksom inte, du kan inte göra saker som du inte kan göra på Xbox One? Nej, nej, nej. nej alltså så, så är det ju, så ja. är det ju absolut. Uh, det håller jag med om. Det var, det var inte det som var diskussionen tror jag. Utan det var det, diskussion, det som jag. Det som jag var och diskuterade var huruvida det är fundamentalt annorlunda spel. Bara för att den, det spelet drar nytta av hur stark Xbox One X är. Ja, ja men jag sa att det kommer inte hända. Av den anledningen. För det ska vara samma spel. Så det du säger är att egentligen så kommer ingenting hända? Men så Det kommer se snyggare ut på Xbox One X. Ja, men det ja. är allt. Ja. Och Sen när det kommer till multiplayer och sånt så har de ju sagt att alltså, många kommer ju låsa sina framer. Du kan ja. köra 60 fps på, på Halo 6, eller ja, nu går ju Halo 5 går ju 60 fps. Men säg Destiny 2. Ja. Det kommer inte vara 60 fps på Xbox One X för att det är 30 fps på Xbox One. Aha. För att du ska kunna spela tillsammans med andra. Mm. Är, är det bekräftat de att det kommer vara så? Ja. Ha. Där Så att det, det är liksom och då, är det så här, då tänker jag ingen på att ja, på PC har ju folk spelat med olika framerates jättelänge. <laughs> men varför, för, det är det jag tänker också, varför gör man det beslutet? För att inte någon ska få något övertag från någon annan. Har du en högre, du en högre FPS så, så kommer ju spelet köras bättre. Det, det är liksom Knappar och allt sånt reagerar ju snabbare. Eftersom, eftersom framesen uppdateras snabbare. Du får ju en halverad hastighet på 30 FPS jämfört med 60 FPS. Med knapptryck och så. Och Den skillnaden är en 30 en trettiondels sekund kontra en sextion, sextiondels sekund. Fan, det, här är ju, det här går ju att tänka på. Det här går mm. ju men, men så är frågan, liksom har säljer sin konsol med horsepower, men du har ju ingen. Varför? Ska du ha en när de inte har någonting att erbjuda egentligen? Och Särskilt när de håller då kvar vid fotbojan Xbox One då? Ja. Det känns ju som att de borde ha tänkt på det här mer än så, vad det ja, låter de som just har... nu i vårt samtal. Ja, men, såklart de har gjort det. Ja. Men det är, liksom, det är fortfarande så här, ja, Men vem är den här konsten? Alltså, det blir ju en premiumprodukt och då är en, den är egentligen rätt så <laughs> egentligen. Det Egentligen. Alltså, Tystnaden som, som uppstår här, det är liksom mitt huvud som så går så här... Jag sitter bara och tänker på vad, vad liksom det här betyder och varför. Varför jag egentligen sitter och försvarar den här konsolen. Jag kan ju förstå den synpunkten liksom att nej, men det här är liksom en premiumkonsol Precis som elitkontrollen är en premiumkontroll. Mm. Mm. Men samtidigt. Elitkontrollen kan ju faktiskt ändra hur du spelar ett spel med tanke på att du kan sätta knapparna som du vill. Mm. Eh, och Det känns som att att köpa en dyrare kontroll med den funktionen som kontrollen har är mer logiskt än vad det är att köpa en Xbox One X bara för att den är stark. Vad ska du spela på den? Då, är det, då kommer ju det andra argumentet, bara då, ifall man bara ska vidhålla det, att det blir snyggare. Ja, precis. Och Det är allt vad den är. Och, tycker man att, alltså, Och ja, att kampanjen, det det. alltså single player-upplevelser, kan bli trevligare. Sen så beror det på också vilka spel som kommer dra nytta av den. Alltså, för problemet med PS4 Pro som varit hittills är att alla spel, alltså det har ju... Även spel som man liksom sagt att ah, det kommer en enhance med PS4 Pro har liksom inte varit där vid launch. Mm, just det. Och, då är det så här, okay. och nu så sa ja. de ju att de hade hundra stycken olika titlar som är mm. klara och att mer ska komma till. Precis, så då är frågan så här. Okej, okay, nu har vi hundra titlar klara nu. Ja. Äh, även gamla titlar. För att Det är, det är jättekul och, utan att utan att Rise of the Tomb Raider kommer att dra nytta av Xbox One X. Man bara, ja, men det är ett två år gammalt spel nu. Ja. Vem bryr sig? Ja, nu, det, nu låter jag väldigt hård här, men det är verkligen så här att wow exciting. Rise of the Tomb Raider kan du köras 4 k HDR, Gud vad bra. Ett spel som släpptes för två år sedan, fine. Kommer alla spel som släpps i framtiden vara bättre på Xbox One X? Har de en sån grej? För att PS4 Pro har ju en boost-mode- som gör så att det, alla spel drar någon form av nytta på det nu. Liksom uh -huh. Att Det är typ att ja, stadiga frame, vad som helst. Liksom. Uh -huh. Och Jag vet att Microsoft själva har sagt att det är typ- det skulle inte vara svårt att fixa på Xbox One X. Men det är så att, kommer det vara så här case by case basis då? att- alla spel drar inte nytta av konsolen och då är det så jaha? Okej. Okay. Men Okej, okay, okej. Okay, okay. PS4 Pros boost Mode. Mm. Vad gör den? Men det, det och typ, varför så här, är den, den alltid där? Nej, men De har gjort ett sätt så att spelen körs bättre. Det är liksom, de körs bättre när du spelar dem på PS4 Pro. Och Varför skulle de inte göra det på Xbox One X? Ja, men jag vet inte om det inte fungerar. Det, det fanns ju inte vid launch på PS4 Pro. Jag vet inte hur de har räknat med Xbox One X nu hur det, hur det ska fungera. Om, om det är liksom att spelen drar nytta av, av, kons av konsolen på en gång. Ja. Liksom Bara som den är. Som jag, en PC. Liksom. Jag läste någon artikel förut om att när de hade konverterat så att Forza... Var det Forza 6 de hade gjort? Konverterat den så att den skulle fungera optimalt med Xbox One X. Så hade det tagit 20 minuter. Jag är inte exakt ja, är ja, säker på ja, vad ja, det betyder. Ja. Men... Ja, det de de, de skulle gå fort att konvertera över så att det liksom drog nytta av Xbox One X. Precis. Den processen är snabb. Ja. Men det, men men det spelar ingen roll om den är snabb eller inte om utvecklaren faktiskt inte liksom gör det. Precis. Och, och sen, om de faktiskt gör det vad är, det, vad är det som egentligen sker? Optimerar de liksom bara så att spelet ska funka så bra som möjligt på maskinen? Eller gör maskinen så att det liksom automatiskt pressar upp eh, till 60 FPS? Liksom, vad är det som faktiskt händer? You know, det, jag, jag skulle gissa på att det är typ som när du fixar för olika datorkomponenter. Liksom att man ser till att det funkar. Ja. Ah. Helt enkelt. Eh, så så det är liksom är för vilka But, vågor har egentligen PS4 Pro gjort? Gjort vad, vänt, vad? Alltså, vilka vågor har egentligen skapats? Vilka ringar har skapats kring PS4 Jaha! Pro? Egentligen. Alls. För där har vi ju faktiskt ett exempel att jämföra med. Alltså, jag tycker inga, alltså, det, är inte, det är inte ofta folk pratar om PS4 Pro. Nej, förutom att det, är det liksom... Är ah, det körs lite bättre. Men de, Den de, de, de existerar liksom. Ja. Den, den finns där, men den har inte gjort... Det har inte varit den här stora grejen som folk trodde det skulle vara. När de här uppgraderade konsolerna kom. Mm. Att det skulle bli liksom att okay, nu kanske vi står inför en helt ny affärsmodell när det kommer till konsoler. Ah. Uh, nu får vi se vad som händer när Xbox One X kommer ut och hur, hur, när vi har två maskiner på marknaden som är starkare. Mm. Men Det är bara det att Microsoft har fläskat upp sin jävla konsol så, så groteskt mycket. Mm. Men till vilken nytta mer än att vi är störst? Vi har bäst maskin. Och risken är då, eller risken är, då, nu har ju de sagt att det aldrig ska hända, men alltså, potentiellt sett skulle man kunna säga att det här är en produkt som bara fungerar för Xbox One X. Ja men, men det, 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 tror jag, det tror jag nog att vi kan ganska säkert säga. att, det, alltså att Nästa generations konsol av Microsoft mm. kommer att vara liksom en ny start. Precis, det är Nu är det en ny konsolgeneration. Mm. Med undantaget då att den konsolen förmodligen kommer vara helt bakåtkompatibel med de Xbox originalspelen som ska komma, Xbox 360-spelen och Xbox One. Mm. Det, skulle de inte göra det så otroligt dumt med tanke på hur de har profilerat sin Xbox One. att den liksom, Där är maskinen som kan spela alla dina favoritspel. Liksom. Precis, precis. Och Varför man skulle kasta bort det nu till en ny generationskonsoler? konsoler. Det är liksom så här... Okej, okay, dummare saker har hänt som att slänga in ner en jävla kamera i en box och dra upp priset som fan. Mm, och, mm. Men det kommer förmodligen hända. Mm. Och beroende på nästa Xbox, då så den kan ju faktiskt göra eh den kan ju faktiskt vara den konsolen som att, okej, okay, men nu, nu är det inga generationer längre utan nu, nu, nu kommer vi uppgradera den här maskinen med jämna mm. mellanrum. Liksom. Mm. Kanske vart tredje år kommer en ny version mm. och sen kör du bara på den här Xboxen för evigt, för evigt, för evigt tills mm. vi går i konkurs eller vad som helst. Ja. Där tror jag att du kan få upp en ny affärsmodell, men Xbox One är Xbox One just nu. Så att det, det, det kommer inte vara så att vi kommer sitta och spela på Xbox One resten av tiden. Nej, nej, nej. Det tror jag, den tanken känns som att man har släppt Nej, alltså jag, tror inte. jag tror att man har kanske släppt det för Xbox One eftersom jag tror inte att man riktigt vill föra med sig One-brandet. utan Jag tror att man vill nollställa det en gång till. Ja. Men att man kände att, att, jag tror nästan för att hålla den här generationen lite längre vid liv så buffar man upp dem mitten. Så att de håller ett par år till innan man nollställer igen. Jo, men precis som du säger, om Xbox One hela tiden är en fotboja så kommer ju inte det, den här uppbuffningen att hjälpa. Den kommer ju inte förlänga livet i och med att Xbox One är ju fortfarande den som dör. Ja, fast om du tänker dig, tänk dig förra generationen hur lång den var. Ja. Du, du, hade, du hade Xbox 360 som kom ut 2005. Mm. Och Xbox One kom ut 2013. Mm, Så mm. det är en åtta års lång livscykel och vi är nu på år fyra ja. på, på eh, Xbox. Och Då har du Xbox One X som kommer ut nu och då kan den hålla i fyra år till. Då har du en åtta livscykel. Ja, precis. Jo. Och sen nästa men ju. Xbox One X är ju fortfarande... Den, den, den är ju fortfarande... Den har ju fortfarande fotbojan kring sig, Xbox One. Ja, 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 precis. Den kommer men, ju fortfarande men, ha samma livslängd som... Jo, men, Xbox men spelen 360. kan... Spelen... Det, det är inte säkert. Du, det, men alltså... förstår du vad jag menar? Spelen, väl jag är, den skulle fortfarande jo, jag, hålla i åtta jag, jag, år. För ja, ja. För att Xbox var, One du kan X spel, gör jo, ingen skillnad på livscykeln. Men nu kan spelen se bättre ut? Vad sa du för någonting? Nu kan spelen se bättre ut. Ja. Där är, den, där är den stora skillnaden. Kan de se lite bättre ut och tror jag att du kan hålla på det lite längre också. Tror vi att den här konsolgenerationen kanske till och med håller längre än förra? Eh, det beror på när Sony bestämmer sig för att visa Playstation 5. Tror du att de kommer hamna ur synk? Ingen aning. De är, är liksom de är ju redan ur synk, förvisso. Alltså Xbox One och PS4 kom ju inte samtidigt. PS4 var jo, ju tidigare. De, de kom samma vecka. Det var bara att Xbox One släpptes på i 13 länder. Just. Och inte i Sverige. Precis. Men de kom samtidigt. I USA kom de samtidigt. De gjorde det ändå? Ja, de släpptes samma vecka. Eller en vecka ifrån varandra. Okej, okay, var, ja, men då var, är de det, då, då. I retract ja. my statement. Ja, men sedan Playstation 3 släpptes 2007 mm. i Sverige. Att och, och Xbox 360 släpptes ett år innan både Wii och Playstation 3. Mm, mm. Så, och Nintendo ligger egentligen på en generation före. I, ja men precis. Om man säger så. För att Wii U är egentligen den som släpptes innan PS4 3 och... Eller ps och Xbox One. Medan Switchen då skulle bli det som kommer till Playstation 5 och Xbox någonting. Mm, mm. Men nu, ja. Eh, så att... Eh, jag vet inte. Jag, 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 jag har känt så... I, jag är fortfarande såhär. Alltså, jag spelar mest på min Xbox. Jag vill klargöra det. Det, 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 det är min huvudkonsol. Mm, mm. Jag köper mest spelen dit. Men jag har ju också... Eftersom jag har ju alla konsoler. Mm. Så är ju egentligen inte det ett problem för mig. Men... Vad är det ett problem men alltså att, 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 att Xbox One inte har mycket exklusiva titlar. Ja, ah, Nej, nej, nej. nej. Ah. Att, att, att Xbox One inte har så spännande titlar för att jag spelar tredjepartsspelen där, för det, det har den. Mm, mm. Men varför ska någon köpa en Xbox One istället för en Playstation 4? Varför ska du köpa en Xbox One X istället för en Playstation 4 Pro? Om du inte har någon konsol. Mm, Okej, okay. men om, om du då ska sälja in mig på det argumentet. Var, varför skulle jag då välja en PS4 istället för en Xbox One? För att PS4 har fler exklusiva titlar. On top of my head kom jag på, the last of us uncharted just nu. Titta på Persona 5, Near Automara, Horizon. Du får en Charter Lost Legacy. Nino kuni kommer senare i år. Halo och Gears of War är de jag tar från... Det är fem spel som släpps i år som kommer till Pression 4. Vet du vad Microsoft har haft i år? Nej. Halo Wars 2. Forza. Men det kommer inte i år. Inte, inte, nej, det kommer. Jo, Forza, Forza, Forza 7 kommer ju. Ja. ja, då har du Forza och du har Halo Wars 2. Mm. På ett helt år. Ja, sen, så finns, sen kommer det små indie-titlar också som, som eh, såklart är exklusiva och till. Men jag tänker de här de stora titlarna som verkligen liksom, de ska göra någon form av avtryck. Och Då kan man argumentera för om Halo Wars 2 är en stor titel eller ej. Mm, mm. Men fortfarande, det, det hör till Halo som är deras största franchise. Mm, mm. Eh, och, ja, och Det är i princip det de har släppt. Det är intressant. då. Det är en intressant bit att tugga på faktiskt. Uh... Ja, men Ja, Du förstår var jag kommer ifrån när jag säger varför ska du köpa en Xbox? Ja, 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 absolut. För att, även om... Och Det är rätt så intressant. För typ 2011 när Gears 3 kom ut. Ja. så var det, det var två stycken skribenter på IGN som slog vad om att Gears 3 skulle skulle sälja mer än alla Sonys första parts titlar under det året tillsammans. Mm. Och Då släppte de Uncharter 3. Mm. Jag tror att Not Quantic Dreams... Nej, det var det inte. De hade i alla fall, det var Uncharter 3 och så var det något annat. Det var God of War... Kan det ha varit God of War 3? Jag kommer inte ihåg, men det var, det var i alla fall mer. Uncharted tre släpptes i alla fall, men det var fler titlar ja, fler. Ja. Och det. Någon var såhär, aldrig i livet. Ja. Det är liksom, hur skulle Gears 3 1-spel kunna sälja mer än vad typ, var det, typ 3-4 spel? Ja. Och det gjorde det. Ja. GESH War 3 sålde liksom järnet. Så Microsoft har aldrig haft de här riktigt stora titlarna, fast de inte varit många. Men det är bara det att folk tröttnar. De är inte lika stora längre och det är ett helt annat multiplayer-landskap idag än vad det var då. Mm. Du har så många olika eh, titlar som slåss idag om uppmärksamheten. Där har du väl eh. i och för sig en punkt som du skulle kunna köpa en Xbox för. Och Det är den cross-platform eh, cross multiplayer-aspekten som Xbox börjar öppna upp för. Ja, men då kan du ju redan spela på PC. Ja, det är sant. Det är förvisso sant. Men okej, okay, men ifall, jag ska dra, ifall du ska dra det argumentet. Varför väljer jag inte PC jämt? För att du vill ha det enkelt. Ja, men ändå. Det är enklare med en konsol. Det är inte lika mycket att tänka på. Och den liksom, där, jag vill spela ett spel, man köper ett spel, in och installerar så är klart. PC finns det som PC, även om det är enklare idag så finns det ändå en hel del hinder som många inte tycker om. Liksom. Ja. Och sen så, ja, men jag vill sitta i soffan och spela. Liksom. Jag vill bara ha en konsol under tvn. Det, det ska vara enkelt. Liksom. Men egentligen så, så är det ju liksom, om alltså, man, man ska dra det så fint, så är det verkligen så här. Det, det finns ingen anledning att inte välja PC? Jo. För att PC får inte så många exklusiva titlar heller. Alltså, ja, okej. Okay, nej. Okay, nej. Ja, nej, okay. PC har många exklusiva titlar. Glöm det jag sa. Men det finns titlar som kommer på Playstation och Xbox som inte kommer ja, på PC. Ja, absolut. Och... Det där är också en anledning till att inte använda PC jämt. Mm. Och, för, för det, många, många, det finns ju många konsolspecifika upplevelser som inte riktigt har samma fotfäste på PC. Och det De flesta multiplayer-spel, FPS och sånt, har en större spelarbas på konsol än vad de har på PC. Mm. Men, så, men, till exempel, men Microsoft är alltid ganska hårda på multiplayer. Det är liksom lite deras grej. Mm. Och därför är de så jäkla nere på battlegrounds nu. Ja. Ja, ja. Eh, vilket också är smart, vilket är rätt så kul. Så vi spelar ju vi spelar ju mycket multiplayer. Jag spelar i alla fall mycket multiplayer. Så därför också blir ju, blir ju Xbox ett sätt att, ja men där spelar jag liksom mest multiplayer spel och sånt. Mm. Så det blir också ett sätt att, att, att varför man kan välja den konsolen. Men det är ju inte som att PS4 inte har multiplayer eller att det skulle vara krångligare på PS4 att spela tillsammans. Så det är det inte. Nej, det är det inte. Det är det, det är det inte. Jag tycker nästan att interfacet i PS4 är lättare L mer mm. lätthanterligt än uh, Jag håller inte med. Gör du inte det? In nej, inte. Alltså, jag vet inte om min PS4 håller på att tycka att det är jobbigt eller Jävlar vad segt oh, det oh, UI okay, har blivit, okay. alltså. uh, När man går in på Friends till exempel. När man liksom så här, oh, jag går in och ”Titta, de här är online. Oh, nu ska jag titta på den här personens profil”. Det mm. är extremt segt. Och Microsoft har fortfarande, det är fortfarande lättare på Microsoft att bjuda in folk till att spela med dig. I och med att det man systemet, har hela invite-systemet, ja. Det systemet är mycket bättre är på, på Xbox sant. One. Det eh, att det, det är, men, nu är Jag spelar lite Battlefield nu eh, och sådär, Och det är så såhär, bara, fan bjuder jag in folk? Hur fan joinar jag folk som spelar? Det är så bara... Här fanns och Då måste man imponeras profil inget. och då måste man ja, sitta och det, vänta ja, en ja, halvtimme på att den join-knappen ja, ska dyka upp. Och. Ja fast nu fanns inte den när jag gått in på profilen senaste gångerna. Alltså, nej, men alltså, jag skulle bjuda in, jag var inne i en match och de kunde inte joina mig. För att det är Battlefields interface är också sämst. Ja. Jag skulle, så jag bara, okej, okay, men då ska jag skicka en, invite, ja. en game invite ja. till någon av dem Och det går genom inte. deras profil. då Det går inte. Nej, eftersom det inte finns något sånt system. Nej, nej så, att det, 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 så att det, det har ju Microsoft. Men det är bara det att de måste ju... De måste, tycker jag då, att de måste få något sätt att... Det måste vara spännande att äga en Xbox. Det måste liksom finnas så här... För att de har, det är mycket förväntat. Alltså, man väntar sig det de gör. Det är liksom, ja ah, men vi får ett Halo, vi får ett Gears, vi får ett Forza. Det är liksom, det är inte spännande. Precis som att, man tänk nu när Uncharted Lost Legacy släpps den här veckan. Mm, mm. Hur många pratar om det? Ingen aning. Det är inte, inte många. <laughs> Nej. Inte många gör det för att det är liksom, det här är inte ett nytt Uncharted i någon form av siffra. Det är mer som ett sidospår. Det är Uncharted 4 igen fast på typ på en annan plats som jag har, jag har inte spelat den men det, det är ungefär den uppfattningen jag har och det är inte så spännande. Mm. Och då kan du tänka dig att det är ett av Sonys liksom spel då. De har liksom haft jättebra vår liksom med massa spännande titlar. Men det där är liksom Microsofts hela repertoar. Det är ju, är ju så. Mm, mm. Liksom Gears 4, och hur mycket en gillar Gears, och även om det var mycket basken kring Gears 4 när det kom, men när det sen, alltså det, det var bara mer Gears. Så vad är du ute efter? Vad är det, jag vill ha vad är nya, det? Spän nya spännande. Jag vill ha nytt, nytt. Mm. Jag vill att de satsar på nya grejer. Nya IPn. E som, som, ja, som inte handlar om att vi ska göra games as service eller, eller överhuvudtaget kanske har multiplay fokus. Jag, jag vill liksom se. Och rätta mig om jag har fel där men PS, eh, Playstation har satsat en, faktiskt en del på nya IPn. E ja, och, och det är så att de liksom satsar på att. Och Det här har vi också sagt för liksom att Microsoft har väldigt mycket gameplay. Medan Sony, när de presenterar saker, så, så handlar det mycket om story. Liksom att man, man, man försöker vinka sig, att det här är vad spelet handlar om. Medan Microsoft säger, här, här spelar vi. Ja. Ah. Och, och, och hur kul det är att spela, men det är liksom... Man, man vill ha det där andra också. Liksom att, ta till sin sin Sony, ha det läst av Microsoft hade behövt ha något sånt också. Eller liksom att... Någonting eh, nytt, någonting stort. Ja, men inte bara det. Att, det är liksom att, att man, man försöker göra ett avtryck helt enkelt. Mm. Att det är liksom, de, de, Microsoft är helt enkelt inte intressanta. Tycker jag då. Spännande. Spännande argument faktiskt. Det är... Jag vet inte vilken sida jag kan sålla mig till här alls faktiskt. Uh... För just nu, alltså i min situation som, som jag är, som inte är lika insatt som du är, så väljer jag just nu liksom bara den maskinen där jag har titlarna i stort sett. Och Det är lite pö om pö. Jag väljer ingen specifikt överhuvudtaget för att jag föredrar någon på något sätt. Jag tycker interfacet i, i um, PS4 är lite enklare att manövrera. Det, det är för, för mig mer lättförståeligt. På något sätt. Och På Xboxen så kan jag känna att det är mer rörigt. Men bortsett från det så har jag ingen preferens just nu. Vilket är väldigt, väldigt intressant. Men sen så, Jag håller inte koll på exklusiva titlar just nu. Inte så stenhårt. Men jag känner ju liksom i bakhuvudet att så här, Ja, du har ju rätt i det. När du säger det För när du säger det För så Jag kommer inte på någonting annat. Liksom Ja, men säg, så här. Säg, att, säg att Sony och Microsoft släpper nya konsoler. Mm. Vi ser att nya generationen börjar om en månad. Mm, mm, mm. Mm. Varför köper du en Xbox? Ja, det är ju som sagt, det är Gears och Halo. Mm. Och varför köper du en Playstation? <sighs> ja, det är en bra fråga är med, men det är ju last of us som, som ligger och tuggar i mig. Men det är det jag kommer på just nu. Ja, men man tänker så här. För där, Nintendo, du köper en Nintendo konsol men jag vill spela Nintendos egna titlar. Ja, precis. Och där har du ju stort sett bara Ja, precis. men... Där har du en helt annan exklusiv eh, tanke. Ja, men Nintendo är en helt annan best. Liksom. Ja. Eh, och så tänker jag så här, ja oh, men Xbox, jag känner också Gears, Halo. Ja. Mm. Men när jag kommer till Sony, varför köper jag en Sony plattform? liksom? Mm. Jo, för att jag vill spela de spelen som inte kommer till de andra plattformarna. Mm. Och då har inte jag något specifikt att det där vill jag, jag vill säga, åh, oh, jag vill spela nästa God of War, eller jag vill spela nästa Uncharted. Utan nej, jag vill spela de titlarna som jag inte kan spela någon annanstans. För att Sony alltid har spännande titlar. Ja, de har i stort sett allt. Alltså, ja, men titlarna jag inte har någon aning om att jag vill ha, jag vet att de satsar på sånt. Ja. ja. Och, det är ju, och enligt mig då så tycker jag att det är ju mycket mer eh, givande syn på saker. Alltså vilken konstig mening det där var. Givande syn uh, på saker? Ja, det, det var inte riktigt vad jag menade. Men det, det, <laughs> har du börjat det, så, här, det, har du pratat så här mycket nu igen så att du, så att du börjar mm. tappa liksom allt du säger? Nej. Men alltså, det, det är så här, för mig är det så mycket mer intressant mm, mm. att känna att oh, jag vet inte vad som kommer till den här konsolen, men jag vet att det brukar komma ner till Sonos plattform så därför vill jag ha en. Ja, jämfört med Xbox som bara, ja. du har ja, vi de på då. Det här är det jag vet att jag vill ha typ. Ja. Alltså det är, ju, det är ju samma sak som liksom, de spelen de visar. Liksom, ja, de visar delar från Assassin's Creed. Det känns ju inte så jäkla hett liksom. Det är, också, SSK, det är också en sån serie, den är har bara malt på nu. Ja, ja gud ja. Det, det är liksom så här att man vill se, ja. Nej, man, man vill ha nya saker. Men det är mycket malande på kan jag känna i, i ja. spelvärlden överlag. Över ja, den, den här generationen har liksom varit. Det är det, det, det jag är rädd för. För att man tänker så här, Bioshock fyllde tio år ja. igår just, eller idag. Just det. Och då tänker jag så här, tänk dig, tänk dig 2007 till 2017. Ja. Vad, vad ser liksom, ut vad som har hänt i spelväg? Och så tänker du 97 till 2007. Ja, just det. Oj, ja. Ja, ja precis. När ja. man sätter det i det perspektivet. Bara så här, wow. Ja, precis. Jo. Det hände jävligt mycket mellan 97 och 2007. Ja, absolut. Ja. Och så tänker man 2007 till 2017. Ehh. Ja, precis. Nu har, nu har jag fattat att det har hänt saker, men det är det, det är det jag är orolig för. Att man har hittat formen för att göra spel och det blir inte mer intressant än så. Ja. Det är jag skiträdd för. Och Då har det att ändå det liksom... gjorts en del försök att liva liksom upp stämningen lite grann med Kinecten, med uh, VR. Ja. ja. Oh, VR alltså. På tal om VR. Kan det vara lite som så att uh, Microsoft vill buffa sin konsol rejält med tanke på VR? De har väl sagt att den liksom fan man de, de har sagt någonting om det. De har sagt att de inte vill kasta sig in i VR-racet än för att de vet inte hur den marknaden kommer att se ut. Men då, Håller de fortfarande på med Hollow? Ja, HoloLens ja. Men HoloLens är något helt annat. Det är liksom ja, det är och det, det är, som man skulle ja, vilja utveckla det, det, det är ju liksom Den utvecklas ju inte med spel i fokus. Utan den utvecklas ju av andra syften. Eh, Medan VR, då, både Oculus, PlayStation VR och Hot Survive är liksom gjorda liksom för spel Precis. först och främst. Men... Vad fan pratar vi om? Ja, vi, nej, vi pratar egentligen om äh, att, det har, att det ändå har gjorts försök för att liksom, ja. förändra lite grann i spelväg. Liksom. Precis, och, och sen finns det ju såklart spel som... som äh... Det finns ju spel som eh, är ju nyskapande och, och liksom är, är väldigt speciella. Då. Ja. Men jag känner att, att förra generationen hade bra många mer försök liksom, att göra saker annorlunda än vad den här generationen har haft. Men är inte det här, den samma, här är liksom... samma typ av problem som, som man kan ha med vilket medium som helst? Ingen aning. Är det, är det inte alltid som så att det alltid kan ta stopp någonstans på grund av dess egna begränsningar? Fast jag vet inte. Alltså tänk dig musiken till exempel, hur många olika genrer det finns. Ja, absolut. Men eh. det, finns, det finns en... Jag kommer inte att ihåg hur många olika toner i hur många olika variationer som du faktiskt kan ta. Men, men det rör sig om alltså, hysteriska mängder av unika verk du skulle kunna skriva. Även fast de bara innehöll en skillnad. Liksom, på det sättet. Mm. Men vi har preferenser. Så Absolut, vi tenderar men... till att skriva samma jävla låt om och om igen. Det här är ju min he, hjärtefråga. Eh, men det är för att vi tycker om det. Det är den jo, sorgliga men alltså, sanningen. Ja, men, men Såklart, det kommer ju alltid finnas liksom, Det kommer ju alltid finnas... liksom... Ja, går du på musikhögskola eller vad som helst och ska lära dig att komponera uh, låtar så finns det ju regler att hålla sig vid. Ja. Såklart. Precis som det finns skrivregler eller om liksom ja. du går en filmskola så finns det också, men så här fungerar cinematografi. Ja. Liksom. Det här, det här, är liksom, så här brukar man göra, eller fotografera. så här vill man att ett foto ska se ut. Det här ska den komponeras. Yes. Liksom. Yes. Eh, det finns ju. Ja. Och Det finns ju även i spel. Liksom, det har ju funnits ett tag nu. Men Det, är ju att det har ju också brytits konventioner hela tiden. Ja. Inom alla medier såklart. Ja. Men det är så att, nu känner jag verkligen att när folk gör open world-spel. Då är det liksom, du har en jättestor karta. Du har knappt någon story. För att det är svårt när det är öppen värld. Det är, liksom, det är svårt att få någon form av narrativ att funka ordentligt. Yes. Eh, vi fyller det med massa collectibles. Och Sen har du typ tre, kanske fem olika uppdragsorter som är såhär. miscellaneous missions. Eh, så bara, ja, och så gör du dem 20 gånger styck. Ubisoft-modellen. Alltså, för det, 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 det är ju skrämmande. Alltså, Ubisoft-modellen för open world-spel är den som är vanligast just nu. Yes. För att Det känns som att det är så här man gör ett open world-spel. Och Det är det som jag tycker är skittråkigt. Ska det vara så här? <laughs> Och Det är likadant med i musiken. Det är så här man gör en poplåt. Liksom. Men det, det ja. ändras. Lite grann. Ja, oh, det här soundet är populärt. Men samtidigt, så du, där är du inte riktigt fast vid att ah, jag vill... Eh, för att liksom, Tröttnar du på pop så kan du gå till en annan subgenre. Eller en annan pengar. Ja, du kan pengar. Liksom ändå få... Vad sa du? Men pengar. Ja. Ah. Det är det som styr. Ja, men så, är, så är, Om jag vill fortsätta det, det... hålla mig relevant. Alltså om jag vill skapa det jag vill ja, ja, och jag faktiskt jag att det skapar som... det jag vill, då är faktiskt livet helt jävla fantastiskt. Ja, men jag tänker dig som lyssnare nu, inte dig som musiker. Ja, ah, okej. Okay, ah, mm, liksom, tröttnar du på pop så kan du gå någon annanstans yes. och lyssna på mer musik, annorlunda musik som du inte lyssnat yes, tidigare. Så tröttnar jag på Giro så går jag till Forza. Ah. Ja, men det finns ju olika genrer i spel också. Ah. Men jag skulle, inte, jag skulle nog säga att spel, i alla fall inom, vad ska man säga? Kommersiella spel. Ja. Så är den mer likriktad. Liksom att det, det finns inte så många olika varianter. Okej, ja. Det finns liksom inte äh, hårdrock och jazz. Men det finns äh, pop och Det börjar ju komma mer som liksom, typ, Du har ju en så här Walking Simulator. Det är ju en, en annan typ av spel. Du har ju Telltale-spel. Liksom, också är också en annan typ av sätt att spela spel. Ja. Äh, men ändå, det känns ändå som att i alla fall inom AAA A så är det väldigt likartat. Och AAA är ju ingen genre. <laughs> det, nej, det precis, är liksom, precis. Det är bara... Det är, bara... Det, det är en benämning Produk på storbytespel. Ja, produktioner ja. som har mycket pengar. Ja, och De, är väldigt li alltså de känns mer li likriktade än tidigare. Ja. Eh, och sen så har du indiespelen då som, som ofta så gör intressanta grejer eh, för att det finns plats för dem att göra det. Mm. Men! Eh, det här kanske kommer att låta lite tråkigt, men bristen på pengar. Alltså Du kan ju inte få... Säg att jag vill ha ett riktigt stor budgetspel som gör någonting nytt. Ja, det är de två grejerna som inte clashar riktigt bra ihop. Det är liksom så att ja, det är en risk så det är, liksom, det är precis, inte säkert att vi kan göra precis, det här. Och det, att, det är ju samma sak inom musiken. Vill jag, liksom, ja, vill jag ja. vara en musiker som tjänar pengar så går jag till pop. För det står för så, populärt. Ja, Såklart. Så att det, det, men det är liksom eftersom, eftersom aaa svären inom spel är så pass fortfarande stor. Eh, liksom musik kan du lyssna på här, i hela indieband liksom någon annanstans. Det är inte svårt att hitta på det sättet. Mm, mm. Eh, men inom spel så är det svårare eftersom det styrs så mycket av de här stora företagen. Mm. Eh, samma sak med liksom film. Det finns ju så här små arthouse filmer liksom också. Mm. Som man kan, du kan liksom lägga upp. Det, det. Det är enklare att göra musik och film än vad det är att göra spel, mm. skulle jag säga. Eh, jo, jo, mycket på grund av att det krävs typ fler, det krävs det krävs fler medietyper i ett spel än vad det krävs i musik till exempel. Ja, och, sen program och programmering och allt det. Alltså att lära sig programmering är ju svårt i sig. Mm. Liksom medan Visst, du kanske inte. nu, nu ska inte jag så här underminera liksom musik eller filmskapande. att Det, det skulle vara jätteenkelt. Mm. Men liksom, praktiskt taget kan du göra en film genom att köpa en kamera. Jo, men, alltså, mitt argument här. Alltså, jämför, jag behöver inte ens jämföra med svårighetsgraden graden av komp komponering. Eh, mm. alltså, det är skitsvårt att lära sig ett instrument. Det är skitsvårt att bli bra på ett instrument. och Jag skulle absolut kunna jämföra det med programmering. Men att göra ett spel innehåller bild, det innehåller musik. Så det innehåller per automatik fler medietyper på en gång. om man säger så. Du mm. måste kunna göra musik ifall du ska kunna göra ett spel idag. Ja, alltså du, sen kan du ju såklart. Sen finns ju gratis musik också du kan använda. Absolut. Absolut. Och Det finns också finns spel det. som inte ens behöver musik. Ifall, man ska liksom, ja. ifall vi ska vara riktigt avantgarde här. Mm. Ja, och sen, så kan, sen kan du göra twine-spel och sådana grejer. och Du kan typ sitta och, och liksom göra game-maker, liksom modellera liksom färdiga bilder och, och liksom lära dig på det mm. sättet också. Mm. Det, det är ju inte omöjligt. Men att utveckla spel är jävligt svårt. Mm. Uh, liksom att Du kan inte bara köpa en dator och nu ska du sätta dig och göra ett spel. Men du, till exempel, jag ska kunna spela in en film med min iPhone-kamera. Det ska inte säkert bli bra, men det är det, liksom... Det, det, det är det enda jag behöver för att kunna göra det. Mm, mm, Förstår du vad jag menar? Mm, mm. Jag ska även kunna komponera musik på min iPhone. Ja, fast jag kan ju faktiskt köpa vilken dator som helst i stort sett och göra ett spel också. Inte riktigt. Fast jo. Du kan inte köpa en dator från 98 och sen ska sitta och programmera spel. Ifall jag ska göra ett bedragande. spel som är för datorer för 98 så kan jag det. Frågan är du kan göra det Det kan jag absolut göra idag. Och Jag kan även mm. se till att, alltså för det går ju till exempel på Windows att men emulera 98 ja, en 98-maskin. Du, du kanske inte kan publicera spelet på en sån gammal dator? Kan man inte dra den parallellen med en gammal kamera? Uh. Det här är en sjukt intressant diskussion som, som egentligen handlar om så här, mycket små detaljer att uträtta. Så jag hittar inget rätt inget fel svar. Jag bara uh, tycker att det är intressant uh, frågeställning. Men, jo, men samtidigt programmera är jävligt mycket svårare än att trycka på play. Eller spela in. Ja, men det är ju mycket mer än att bara trycka på play. Ja, men alltså jag, kan, alltså det här, jag kan skapa en film ja. genom att bara gå in på min telefon nu, gå in på kameran, trycka på record. Ja, och jag kan, kan göra, göra ett film. spel genom att copy-paste. Ja, men då har du plagerat ett spel. Det är precis som jag säger, Så jag skulle dra ner en YouTube-video och ladda upp den igen. Jo, eller så det likställer jag med kan... Okej, okay, ifall jag tar en mikrofon och så tar jag fram en gitarr så slår jag bara. Och har jag gjort musik? Ja, men det kan du ju göra. Det kan man argumentera för att du har gjort. <laughs> och Det finns ingen ekvivalent som har det till spel. Nej, ska Måste spel involvera programmering? Alltså, alltså, det skulle ju vara... Ja, någon form av programmering är ju det när du gör spel. Om, det, om det jag ritar lite Ifall vi ska ja, gå och okay. dra. Okej, okej, okej. Dataspel. Ja, okay. ja, vi vill ändå ha en digital liksom del ja, men, ja, det. Ja, mm. ja, för att då... För börjar vi prata om brädspel och sånt, nu pratar vi om helt andra spel. Ja, liksom, det okay. är det, jag behöver, du behöver ett A4-papper och en blyertspenna så kan du göra ett spel på ett A4-papper. Okay. Så med andra ord... Utan jag tänker det... Kommer den, kommer den nivån att dyka upp. För den är ju på väg faktiskt. Den nivån av lätthet att skapa spel. Kommer den till slut kunna bli lika enkel som? Att bara ha en iPhone-kamera och bara... Pff, och jag fel. vet ju att dag, dagens spelmotor är lättare. Alltså till exempel Unity arbetar med scripts. Precis, på också. Unity arbetar med scripts. Och där finns det ju färdiga scripts som man kan ladda ner och sådana saker. Men det är samtidigt så här... Det är så mycket spe mer specifikt i Unity. Alltså vad vill du göra? Eh, och det är, liksom, vill du göra, för det, det är det som är med spel, där måste ju liksom skapa helt nya grejer. Det där måste ju faktiskt skapa någonting i tomma luften oftast. när du gör saker. Vilket är sant i musik också. Bara det att det är en analog modell. Jo, men det är liksom Vilket ett C. är lite mer alltid ett C. intuitivt, för att liksom it's made for humans. Jo, på något sätt Jo, jo, men, men ett, ett C är alltid ett C. Alltså, Tonerna är ju alltid samma. Ja Medan i programmering så kan du ju i princip programmera vad du vill, bara du hittar på ett sätt att göra det. Ja, absolut. Det är väl den stora skillnaden? Men Det är ju typ, alltså det är typiskt matematik, liksom, på det sättet. Räkna jo. ut det. Det kan du göra på ett väldigt krångligt sätt om du vill, men du kan också göra jo. det på lätta sätt. Men, men det finns ju lättare verktyg. Alltså Ta till exempel Trials Fusion. Just det, eller, ha, just det. Intressant. Eller, eller Little Big Planet. Eller Super Mario Maker. Där, har du ju faktiskt, där får du faktiskt leka med spelmotorn. Ah. Och I Trials, Fusion och Evolution, där kunde du skapa annorlunda spel. Ja, ah, precis. Med hjälp av de, de editor som fanns där. Ah. Men du är fortfarande bunden till de regler som de har satt upp från första början. Så att det är ju fortfarande Aha, du kan liksom absolut, inte fundamentalt okay. ändra allt. Men jag kan ju inte bygga min gitarr. Det klarar inte jag av. Är det, är det samma sak? Uh, nej, så alltså, gitarren är mer verktyget för dig som gör det möjligt att du kan skapa musik. Precis som att datorn trials är verktyget. Är för dig som... Du kan se, applicera exakt det på trials. Nej. Trials trials är är verktyget du behöver konsolen först. Okej. Konsolen är verktyget. Men jag behöver strängarna också. Liksom. Eller datorn är verktyget. Ja, men går ju Förstår du vad jag menar i, i argumentet? Jag, för, jag förstår vad du menar, men jag tycker inte att det håller. Trials är verktyget jag köper för att göra spelet. Ja, precis. Så är det. Men du kan inte distribuera spelet utanför trials. Så är det. I och för sig. Så är det. Men, men det finns ju. Det, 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 det är en man intressant diskussion. Det är en väldigt intressant ja, diskussion. Jag, jag kan ju tänka mig att de som växer upp idag Ja att, att om 20 år så kanske vi sitter med spelmotorer eh, som i princip det är liksom typ drag, eh, drag and drop. Ja, och undrar om det liksom eh. kommer bli mer populärt då att... Triple eh, liksom, A är inte så himla hett längre för att alla gör sina egna spel och man kan hitta egna, eh, liksom, intressanta upplevelse på det sättet hellre kanske? Det tror, det, tror, det tror inte jag. För att Det är av samma anledning som att Blockbuster-filmerna fortfarande är största eller att popgenren är störst. Liksom Radiomusiken är störst. Ja. Eh, så att det är, för De har företagen i ryggen, de har pengarna där. För att Det är, det är en jävla skillnad att göra ett spel på typ med 500 miljoner kronor i, i börsen och sen så sitter du där själv med din typ lilla okay. bärbara laptop. Absolut. Men men, här ska jag då ställa en annan krånglig fråga. Gör det saken nödvändigtvis bättre? Gör det, det produkten bättre för att man har de nej, pengarna? Nej, det behöver inte göra. Men jag tror heller inte att bara så att fler kan göra spel betyder automatiskt att vi får bättre spel. Det tror jag inte jag heller. Det tror jag absolut inte heller. För Det, det, det stämmer ju även inom musik. Att liksom, Nej, det blir inte bättre av det. Men, det, det som jag undrar här helt enkelt är att om man per alltså blockbusters och det är störst för att man kan göra mer reklam för det. Ja, möjligt. Alltså det, det som behövs för spel för att det ska, för att det liksom ska utvecklas åt ett håll som är trevligt. Gud ja, men för, för att spel, Det krävs ett spel som ändrar eh, reglerna. Mm, mm. Helt enkelt Det krävs ett spel. Mm. Och så ska det inte vara för svårt att göra heller att då kommer ingen göra det. Mm, mm. Precis som med elbilen. Som att när Elon Musk släppte sina patent fria. Han gav sig in i bilbranschen för att eh, han ville göra så att konkurrenten skulle börja göra elbilar. Och Så var det ingen som gjorde det. Så han släppte liksom på, på det sättet han ville. Så han släppte sina patent fria så att alla kunde ta hans patent. Yes. För att kunna utveckla elbilar då, exempelvis. Eh, så det får inte vara för svårt heller. Utan Det måste finnas någon rimlig... Men, men ta till exempel Call of Duty. Mm, mm. förra generationen. Det ändrade ju massor. Så bara oh shit, nu är det stora heta grejen. Ja. Nu gör vi sådana spel. Där hade du spel som andra saker. Eh, av någon anledning, så, efter att man hade kört åtta år på hårdvara, så man bara började bli linjärer och lineär spel. För att maskinerna inte orkade av helt enkelt att, att göra annat. Så har vi nu en eh, inflation av open world spel istället. Mm -hmm. Där alla gör samma sak och det kan man inte se horizon, i säga kulminationen av det som är så här att Wow, vi gör verkligen ingenting nytt, vi gör bara allt jävligt bra mm. som vi gör. Mm. Uh, nu tycker jag inte jag att Horizon är ett jätte, jättebra spel. Det är ett bra spel, mm. men inte mer än så. På grund av den anledningen. Mm. att Det gör ingenting nytt, även om det gör de delarna har bra. Men det är samma sak, samma sak. Så jag stör mig på Ubisofts open World open world-spel och andra, så har, uh, finns det även i Horizon. Och så tar man till exempel Witcher 3, där man liksom är väldigt ambitiös i sin open world-spel och med olika storylines och olika questlines och har liksom verkligen en utarbetad värld. Det är för svårt. Mm. Det är ingen som kommer titta på Witcher 3 och tänka att ja, vi ska också göra jättebra side quests. Utan det är såhär att nej, det räcker att göra 25 av samma här. Så med andra ord en easy core mechanic som förändrar uh, allt. Kanske. Uh, för så har vi typ, I mean, Last of Us till exempel har ju säkert uh, Alltså, sättet man har strukturerat upp storyn i Last of Us har ju säkert inspirerat många. Till exempel, även i of War 4 sa att de har tittat på Last of Us. Mm. Var nu det märktes. Uh, men, men liksom att... Vi måste ju ändå stå i spel, så kan man lika bra arbeta lite extra på den. Mm. Exempelvis. Mm. Så att det är lite, man, man får väl ta lite i, i smått här och var. Liksom, att, att, att det måste komma något som ändrar allt. Men det är liksom... Jag är fort, fortfarande orolig för att... Ah, nej, men det är så här vi gör spel nu. Det, det, är liksom, det här är strukturen. Tror, precis som film har sin struktur. Tror du att eh, spel kommer gå samma öde till mötes som till exempel musiken där man svänger i trender som går om och om igen? Ja, absolut. Så att om tio år så finns det möjlighet att Call of Duty eh, Modern Warfare ett 1 släpps igen i nytt paket, men blir lika populärt en gång till. Jaha. Ja, kanske. Alltså det, det är svårt att säga om, men att, att trender och sånt går igen. För Det ser vi ju bara nu. Titta Battlefield 1 till exempel. Ja. Det är ju första världskriget. Ja. Det är ju jävligt länge sedan vi har hållit på med världskrigen i spel. Det är ju, Senast var ju liksom... Undrar om inte det vi kollade ut i World of War, det, istället Battlefield 1943, mm. ett litet spel mm. då. Men liksom att, att, att det var störst. Modern Warfare tog ju fram den Modern Warfare gjorde ju modern krigsföring eh, poppis. Yes. Och Sen så har vi då sett de senaste åren Det det varit nära framtiden eh, krig. Mm, som liksom. mm. också kollade ut i tag, som liksom, Infinite Warfare. Vad eh, fan hette det som, släppte, som Sledgehammer släppte? Eh, någonting någonting Warfare. Eh. Men, vänta, nu, vänta nu, menar du att kollade det kollades ut i spel? Ja, det släpptes yeah. efter... Call of Duty Ghost. Infinite det det. warfare och det advanced senast. warfare. Advanced warfare. Yes. Eh, Titanfall, Herlix skulle nog sätta inom den grenen. Black Ops 3, hela Black Ops-grenen eh, tror jag var också nära framtid. Eh, Battlefield gjorde ju inte det. Utan körde ju modern krigsföring helt och hållet. Men liksom då har det varit poppis ett tag. Även om det inte var lika stort som typ modern krigsföring. varför det inte kommit. Alltså med Call of Duty Modern Warfare så fick vi massa. Liksom, vi fick eh, reboot på Medal of Honor eh, Battlefield liksom, fortsatte på det mm. spåret. Eh, vi fick spel som Speck Ops The Line. Det var liksom, be, liksom, väldigt poppigt att ha den typen av spel. Mm. Eh, och Det kommer komma igen. För nu, vi, nu Battlefield 1 eh, kör ju första världskriget. Nya Call of Duty kommer köra andra världskriget. Jag är övertygad om att Battlefield, eh, nästa Battlefield kommer vara andra världskriget. Skulle jag nästan tro att de gör. Jag skulle vilja se dem göra det. Ah. Jag tror inte att de kör första världskriget igen, jag tror att de kör andra världskriget. Ah. Möjligtvis Vietnam. Eh, och då är, då är vi liksom i den eran av spel. Och Sen kommer vi såklart komma tillbaka till modern krigsföring igen. När tror du att vi går tillbaka till flummet som Spyro, Crash Bandicoot och liksom den eran? Men det, kan, det kan vi redan se. Okej. Okay. Alltså vi har ju liksom eh, 3D-plattformarna börjar liksom komma tillbaka, precis som 2D-plattformarna kom tillbaka förra generationen, Så Super Meatboy. Mm, just det. Eh, men har, då, här, här Bray, pratar jag i, mer i AAA-spektrum faktiskt. Ja, ja men det, det, absolut. Ja. Det tror jag, alltså, vi har ju sett Jukka kom ju nu. Just precis. Ja. Int, jag skulle inte säga att det är AAA, det är fortfarande in i spel. Precis. Men bara det att Crash Bandicoot, Insane Trilogy, precis. var typ det mest sålda spelet i juli eller juni eller vad det nu var. Och vi, då såg vi har vi även varit... innan, så såg vi även Ratchet and Clank. Ja, Ratchet and Clank. Eh, säkert att det kommer komma ett nytt Ratchet and Clank i den typen av spel. Alltså den typen, yes. eh, alltså den formen. Eh, ja, efter att Activision har sett de försäljningssiffrorna så kan jag vara otroligt förvånad om det inte utvecklas ett, ett helt nytt crash i samma ådra. Ah. Eh, ja, inte omöjligt att Spyro kommer tillbaka. Också Activision. Liksom. Här då kommer eh. vi tillbaka till din ursprungspoäng. Vilket var nya IPn. För att allt vi nämner just nu är återvunna IPn. Att saker ja, och ting kommer Aha. komma tillbaka i återvunna IPn. Så det finns ju en möjlighet också för att när trenden börjar svänga så börjar vi helt plötsligt bara se en jäkla massa nya IPn. Jag tror inte det. Du tror att man kommer för... hålla kvar på de här gamla? Ja, alltså för det, det är liksom inte... Alltså... Anledningen till att de här 3D-personsplattformarna kommit tillbaka nu på det sättet de gör och med liksom Spyro och Crash, det är för att man känner igen dem. Ja, ja absolut. Ja. Det, det är liksom... Det, du gör, jag tror inte att, tror inte att ett, en 3D-plattformare med en ny karaktär idag skulle göra något större avtryck. I, inte, inte på samma sätt som typ 2D-plattformar, för 2D-plattformarna är så himla beroende av... Om vi tar Super till exempel. Yes, yes. Mm. Jävligt svårt. Mm. Men skitbra banor i ett är helt annorlunda i ett 2D-plattformsspel. Jag tror att man vill ha ut lite andra saker i ett 2D-plattformsspel än vad vi vill ha i 3D-plattformsspel. Mm. Utmaningen är inte riktigt samma. Nej, du håller jag med om. Eh, och jag tror inte att liksom. För det kommer det här. Lucky's Tale kommer ju som är något nytt. Eh, vi har även en Hat in Time som ska komma som också är ett 3D-plattformsspel. Men det är också lite intitlerat sådant som är, ah, men jag gillar spelen på Nintendo 64 så nu gör vi de här spelen. Yes. Jag tror inte att i, i Tippel a att du gör det för att. Det är ju ingen känns som att... av de stora som, som, liksom har, som, som gör något sånt, känns som. I, inte, in, och inte nya karaktärer för att det, jag tror att den tröskeln har vi gått över. Eh, för att ta Naughty Dog till exempel. Uh -huh. De gjorde ju Crash yes. och sen gjorde de Jack and Daxter. Yes. Liksom väldigt så här, speliga spel, liksom på den typen man, alltså man tänkte på spel på den tiden. Ja. Vilka spelar spel och hur liksom, spel ser ut. Liksom, för barn ja. då, inom citattecken. Ja. Eh, sen gör de Uncharted. Yes. Och Uncharted blir en sån brytpunkt för studion för att helt plötsligt så är det så här, riktiga människor. Eh, riktiga, liksom, alltså, vuxna teman mer eller mindre ja, i spel. Ja. Och så ser man då Uncharted och så kommer man till Last of us. Last of us är ju betydligt mörkare än Uncharted. Liksom, och det är den utvecklingen de som sker. Och Jag tror inte att... För spel har växt sig så stort. Och inte att inte ett, barn, alltså mer ett barnvänliga spel liksom skulle kunna hitta en större publik. Men jag tror att det är fortfarande de mänskliga relationerna som, som kan dra en större publik. Om man tänker storymässigt. Mm. Eh, att, att liksom, den tröskeln har vi gått över. Jag... Så Jag tror inte att vi går tillbaka till att, typ att maskotplattformar är det största och bästa vi vet. Jag, utan det är... Här skulle jag våga gå emot dig och säga att jag tror nog det fast inte på det, för, inte på det sättet som vi föreställer oss att det skulle göra. För att Om spel skulle följa ungefär samma typ av eh, utveckling då som, som musik gör till exempel. Så har man det glada, liksom, det, det glada årtalen. Nu, nu vågar inte jag kasta ur med årtal för att jag är fullkomligt sämst på årtal. Men jag har för mig att glada 20-talet. Eh. Någonting liksom i den stilen. Då man hade en annan typ. Lite, och lite mer gladare, lite mer dansvänlig. Alltså musik gjordes för dans och för glatt. Och, och sen så kom 30-talet och det var lite mer, man satt ner, man lyssnade. Det var lite mer vuxet. Och lite mer... Och Jag kan tänka mig att det kan dyka upp i spel också i sådana typer av svängningar att helt plötsligt så kommer det en våg av teman som helt enkelt inte är så jäkla vuxna och bara bleh, Utan lättsammare. Fast lättsamt tycker inte jag är synonymt med Crash Bandicoot. Det håller jag med om. Det var därför jag sa kanske inte som vi föreställer oss. Nej, men alltså, lättare teman, absolut. Men jag tror liksom inte att det blir någon så här form av tredje plattforms-revival. Jag tror vi går ju mer mot det realistiska hållet. Vi skildrar människoliv. Mm. Eh, och Då har du inte plattformar som flyger i luften som vi ska hoppa på. Även om du skulle ju såklart kunna göra ett, ett spel eh, Alltså man kan ju göra äventyrsspel där man ser ut som, som riktiga absolut, varelser absolut. och, och, och liksom har, har plattformar i luften om man säger så. Mycket skulle vara lite awkward men fortfarande ganska nytt. Ja, men jag, men jag, jag tror hellre att att, att, jag tror att stora grejen som spel egentligen skulle behöva komma över och det är det här att vi inte alltid behöver ha eh, våld som lösningar. Ja. Att ta till exempel när jag spelar Far Cry 4. Det finns ingenting i det spelet som du inte löser med våld. Det är skittråkigt. Allt löser med våld. Det liksom spelar ingen roll vad det är. Det, liksom, det, det ska dödas. Det, det, liksom, det är det du gör mm. i spelet Men Det känns som en övergripande Ubisoft-tema. Det känns som övergripande speltema. Det känns som övergripande spel. Liksom. Det, det är liksom att det, har du ett problem så löser du det genom att döda det. Mm. Och det, jag tror, det är den du behöver komma över. Ja, du skulle, vem, det skulle så, vara fräckt. Har du hört talas om ett spel som heter ”Humans fall flat”? Eh, ja. Har du sett någonting av det eller har du spelat någonting av det? Nej och nej. Det är väldigt intressant. Alltså jag, jag vill egentligen inte sitta och, och, och liksom ha en, en lång harang om det. Utan är ni intresserade så titta in det. Där har du ett spel som kan spela co-op eller single player. och Alla problem du löser löser du med in-game physics mechanics. Vare sig det handlar om att man ska liksom dra en kätting och sätta den på en krok för att sedan dra en knapp som faktiskt förflyttar någonting eller liksom så här, Ingenting som bara hakar fast sig, ingenting som bara funkar rent naturligt. Utan liksom in game physics, uh, puzzle solving. Och då är inte det liksom automatik pussel utan faktiskt riktiga... Jag kommer inte över den här bron. Vad ska jag göra? Ja, se till att bygga, bygga det omkring den. Eller se till att liksom lägga någonting så att du kan vandra över. Och, och, och där lösningarna kanske inte är du, det finns på ett sätt att göra det här på. utan Du kan faktiskt använda dig av in-game physics för att ta dig förbi de problemen som finns. Jag vet inte om det här är liksom världens bästa exempel men jag tycker att... När jag såg det första gången så var jag så här, Wow! Och där har du ett spel som faktiskt inte alls behöver lösa saker med våld. Vilket var det första Nej, det jag känns... kom att tänka på när du sa det? Ja, men det känns ju fortfarande som ett väldigt speligt spel. Och hur menar du då? Nej, men alltså det, är, alltså det är typ... Hortal behöver heller inte lösa saker med våld. Du behöver inte lösa saker i med våld med, i The Witness. Eh, men det är, de är fortfarande vad ska säga, väldigt speliga i sitt utförande. Du menar att du vill ha ett, ett mer vuxet narrativ, men... Nej, men alltså att, ja, ja, men som att... Witcher, här, Witcher utan våld? Äh, ja, men ja, kanske. Ja, liksom att, att det, det, det ska liksom finnas en... En annan möjlighet för dig att ta dig vidare. Späck du... of the line hade ju många sådana saker. Ja. Det var skitintressant. Det var ju så att... Och, och inte som att spelet säger att oh, nu får du ett val här, gör si eller så. So. Ja. Utan det var så att hm, jag testar att göra det här. Så bara helvete, det funkade. Mm. Jag kunde faktiskt... Jag kunde komma på en lösning i mitt eget huvud. Spelet sa inte åt mig vad jag skulle göra och det funkade. Mm, mm. Uh, så Det finns ett ställe till exempel där det kommer en massa svila människor som står i vägen för dig och du liksom att, nej men ni får faktiskt flytta er ur vägen annars öppnar vi eld. Mm. Och, och liksom Det första man tänker då, eftersom det är ett spel, man skjuter såklart. Man skjuter, man mejar ner folkmassan framför sig. Mm. Eh, men du kan också skjuta i luften. Mm. Men det säger inte dig att göra. Nej, precis. Men du, du kan liksom ta ett aktivt, att, hm, det här tänkte jag ut och nu gör jag det. Ah. Det är liksom lite mer den det vill jag åt lite mer. Att det liksom ska finnas att, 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 kan jag tänka ut en idé så ska den liksom vara genomförbar. Det ska inte bara säga att nej, men jag ska skjuta dem för att jag håller i ett vapen. Nej, precis, och inte liksom det här... Ja men, Här har du de här resurserna. Nu ska du bygga en bro. Mm. Och Det finns bara ett sätt att bygga den här bron på. Mm. Utan att du faktiskt liksom... Här har du de här resurserna. Ja ah, Okej, okay, jag använder en planka. Eller här har du de här resurserna. Ah, nej, men Ja Jag byggde Golden Gate. Ja, och Det tror jag lite går igen i det här med, det var precis efter E3, så var det en intervju mellan äh, människor som har varit med och gjort äh, Deus 6 äh, Bioshock, äh, Dishonored, senaste Prey äh, Den typen av spel. Mm. Thief. Mm. Äh, den typen av spel de är ju semi -öppna. Mm. Liksom att du, du, du är inte faststakad på en väg. Även om de har såklart regler som du måste förhålla dig med och de liksom inte passar in i det kanske jag pratar om just nu. Alltså det här med att, vad jag vill se. Mm. Men liksom, de sa... Anledningen till att de spelen gjordes, alltså att de är intresserade av den, liksom, den formen av spel, är att man vill ge, och det är något som inte spel idag, man ger spelaren ett sätt att uttrycka sig själv på. Mm. Mm. Att du, du, du är liksom så att hur kan spelaren uttrycka sig i vårt spel som inte är fast vid vad vi säger åt den att göra? Mm. Eh, och Nu fungerar inte det optimalt i de här spelen heller för man är fortfarande fast inom vissa regler. Men just det att det kan jag tänka mig också bli en, en ny grej man kan lösa. Liksom att, okay, men Hur hade jag valt att lösa det här problemet? Precis. Och sen så skapar eh, man bara variablerna för att det ska kunna lösas på precis. olika sätt. Ja, och det är ju förmodligen jävligt svårt. <laughs> Men eh, det hade varit kul att se. Och sen, Det är ju så att, det, det att för att det ska hända så måste det, ju också, det måste finnas en möjlighet för att det ska kunna hända och det måste du programmera in. Mm. Så att, sen så finns det såklart system som, som utvecklare lägger in och inte har någon aning om vad som kan hända i det. Men det, det är fortfarande ett system som man spelar efter. Ja, precis. Här tänker jag direkt på typ så här Minecraft och Redstone. Ja, ja, men precis. det är ju, alltså, Jag ju knappast liksom att, att tanken var att du skulle typ kunna... Bygga en hiss som går ja, upp till en ja, ja. men shit. Jag gjorde hela första Pokémon-spelet i Minecraft. Ja. För att jag programmerar ihop en dator här. Ja, precis. just ja. <laughs> Det är ju helt sinnessjukt. Ja. Jag förstår fortfarande liksom inte hur det fungerar. Nej, inte jag heller faktiskt. Det är liksom bara det att folk säger liksom oh, men jag byggde en, en dator med ett interface som fungerar. man bara, mm. Mm. Well. Windows, Windows 7 i Minecraft. Ja, eller folk som, bara fungerande. folk som har byggt liksom kalkylatorer. Är jag också såhär bara... Hä. Hur? Ja, jag vet inte riktigt. Jag vet Men det inte är typ riktigt. De som, det är typ de som programmerade in Doom i här miniräknare i skolan. Ja. Eller typ, ja det, det går ju också. Alltså det, det är liksom... Det är... Ja Jag kör min dator som kör ett spel där jag har byggt en dator som kör ett spel. <laughs> ja, men det är ju jättemärkligt att det ens går. Alltså det, det är bara så att ju mer jag tänker på det ju ondare gör i mitt huvud, <laughs> och Jag bara, nej orkar inte. <laughs> det bara, låt det vara. Låt det vara. Yo dog, I heard you like a game in a game. <laughs> ja, men det är liksom. Jag har så svårt att bara få mitt huvud runt det. Liksom, mm. att, att bara så att, hur mm. kom du ens på idén och hur har du ens gjort? Alltså, vad, hur? Mm, mm. Själva, mm, vad gjorde jag med min redstone? Jag kan öppna dörren med <laughs> <laughs> Vilket liksom, ja. Mm. Jag tycker redstone är skitintressant. Liksom, som, bara som diskussion överhuvudtaget. Vad man, vad man faktiskt kan göra med den och, och vad det är för någonting. Um, överhuvudtaget. Jag förstår att folk har kommit på idén för att det är ett binärt, binärt system. Uh, som, som kan liksom fungera på olika, på olika binära sätt. Så jag förstår att det går. Det är bara det att jag fattar inte riktigt hur de har kommit på alla sätt som det fungerar på. Riktigt, om man säger så. Liksom få en jättekort signal jag, genom att trycka på ett knapptryck. Hur kom ni på det? För Det fanns liksom inte riktigt som regel. Nej. Nej. Men är det dags för att börja runda av Jimmy? Jag vet inte, är det det? Ja, jag tror det. Är det, det det? är det. Vi är lämnar det? er mer en fråga. Uh, uh, oh. Är det dags att runda uh, uh. av? Och sen tar typ, <laughs> slut. <laughs> sen, sen har vi en vecka av ljudfir Till tills nästa Så bara, hej! Nu är vi tillbaka. Har ni, har ni, ni svar? Ska vi runda av förra uh, avsnittet? Lämnar en tweet där det bara står spel spelsnack dröjer på grund av tekniska problem. <laughs> ja, Eller definitionsproblem. Det är, problem. <laughs> är det slut? <laughs> You ruin the moment. Men vi finns på Vi finns på spelsnack.com. Där kan ni lyssna igenom samtliga olika avsnitt och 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 kommentera ifall ni så behagar. Vi finns även på Facebook, vi finns även på iTunes, vi finns även på Youtube, vi finns på Twitter och vi vill att ni ska kommentera. Vi vill, att, uh, vi, vill, vi, vill ha, vi vill ha kommentarer, vi vill ha vänliga kommentarer, vi vill ha elaka kommentarer, vi vill ha alla typer. och Nej, okej, okay, inte alla typer. Helst vänliga. Inte bara helst vänliga, men liksom håller undan från allt strunt som... Håller undan saker som är helt olagliga att skriva till oss. Tack. Uh, rate oss gärna på iTunes. Har jag missat något? Slå en nazist. Det, det, jag tänkte faktiskt prata om Wolfenstein och att jag faktiskt har gjort det, men ja, nej. Mm. Men, men alltså så här. Jag måste bara säga en sak som mm. jag glömt bort. Mm. Mm. Det där Jurassic Park-spelet såg asroligt ut. <laughs> jag visste! ni? Du, du vet... Ni vet vem? Called it. På en gång. Där kommer kommer <laughs> Ja men Det är klart. Det är såhär wow, simulator, park, dinosaurier. Okej, okay, jag har aldrig varit Tokyo. Nej. Men det är så kul ja, men så, fort, så fort du får lite makt. Så fort du kan elda på så ditt så fort du får lite makt? Ja, gud, alltså du som politiker, fy fan. <laughs> fan vad kul. Så här, man var så här, ah, där var en gäst som var otrevlig. Jag bara, hm, release t -rex. Precis, <laughs> världens mest korrupta politiker. <laughs> Jimmy. Ja, men du måste ju, herregud. Kan inte säga att det oh, var Ärligt talat, ja, det, är ni som har suttit med, det är ni som har suttit med fucking city skylines och jävla prison architects som jävla muppar. Det är helt amazing faktiskt. Jag har inte spelat prison Du än. Du borde. Du, du... Ja, men det är... You would have liked it. Jag vet, jag äger det <laughs> ju. Ja. Men det finns ingen tid. Nej. Skaffa dig tid Jimmy. Time is money. Mm. <laughs> och vi säger, säger hejdå där. Men tyckte inte du mm. att Jurassic park är så kul Jo. Jo. Men jag var inte superimponerad, nej. då? Bara, bara, hallå? Ja. Nej men jag såg liksom inte, jag såg liksom, då tyckte jag Surviving on Mars såg trevligare ut. Ja. Ja. Ja, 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 precis. Det ville jag också. Ja, ja, oh, ja, ja. Surviving Mars och Jurassic Park-spelet. Ja, och det är Paradox som har gjort det så är det är liksom givet på något sätt. Ja, jag tycker Paradox får lite väl mycket så här praise för att de gjorde City Skylines. Det var faktiskt inte de som gjorde City Skylines. Är det så pass? De är utgivare på, per, eh, på, City Skylines. på City Skylines och sen så har de ju också hjälpt till sen. Ah. Eh, men det är en annan utvecklare på City Skylines. Jag ska kolla vad de heter nu. Eh, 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 för det är ju ett Paradox-spel, det är ju, men vem fan var det som hade... Där. Colossal Order, som är ett finskt... Eh med ett finskt spelföretag. Det, ser man. För det var ju de som gjorde... De gjorde även ett spel som heter Cities in motion. Som handlar om att ta hand om trafik. Ja. Vilket är därför trafiken är som den är i Cities skylines. Interesting. Ja. Mm. Har de tagit in dem igen till att göra Surviving on Mars? Eller Surviving Mars? Jag vet inte om det är de som gör Surviving Mars. Alltså Paradox gör ju också strategispel. Så att de gör ju de här vad heter det? Nu är det Crusader Kings och grejer. Mm. Det, det är inget ovanligt. Det ska bli spännande i alla fall. Mycket spännande. Mm, men Surviving Mars, ja, men det ser jag också jättemycket mm. fram emot. Eh, och Jurassic Park-spelet. Mm. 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 Ja, men herregud, här har du en park där du ska ta hand om dinosaurier. insta win <laughs> Nej! Jo, det är klart det jo. Nej! Det är ju verkligen så här. wow, vilken rolig idé. <laughs> Varför har ingen gjort det här tidigare? Men är det, gör det verkligen var det? Var, var, varför? Men vadå? Du tänkte typ spela såhär Rollercoast, The Tycoon och grejer? Och Theme Park och, och sånt? Jag har faktiskt inte gjort det så mycket. Nej, men låter inte det spännande? Nej. Ja, no, den adding dinosaurs, fucking amazing! Jag sa, så? Jag sa just nej. <laughs> ja, men du sa fel så att det... Är Ah, hybris, hybris. Nej, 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 men, hybris, men fäng, att, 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 plåga, att, att plåga fångar i fängelset, det var kul. Ja, ja, det är, ja, det är en liten annan grej att ha hand om fångar. Mänskliga fångar som du faktiskt får styra någon form av öde över. Jämfört med en t som bara... Nä, nä. Ja, men du får ju ha hand om en, en dinosauriepark med allt vad det innebär. Och vad innebär det? Livsfara. Jag känner inte ens till, jag inte... De levde för en jävla massa år sedan, jag har ingen relation till dinosaurier. Nej, men du har ingen relation till Mars heller. Yeah. Men det var spännande. Yeah. Klart jag har en relation till Mars. Klart du inte Klart jag, Mars. jag har. Jag faktiskt Klart sett inte mer saker av Mars än vad jag har sett av riktiga dinosaurier. Ja, men en fläck på himlen. Herregud. Det är inte bara en fläck på himlen. Fan, vi har ju haft en skön liten robot som har åkt ner dit och filmat grejer. Så <laughs> Nu säger vi hej då Det är faktiskt jävligt Det känns jävligt underligt att se, titta på bilder på Mars. Faktiskt Säg hey Nej men det måste du få hålla med om. <laughs> ja. Nej men seriöst, nu kan vi inte lämna folk i en cliffhanger. Du, du måste också säga att det, det känns jäkligt lustigt att titta bilder på Mars. Att man vet att det där är på en annan jävla klot som befinner sig i luften. <laughs> inte i luften. Nej men du förstår vad jag, jag förstår menar. Vad menar. Figure of speech. Ja, precis. Fast det men liksom inte. Det, det där är, alltså inte är liksom... Som figure det, det, of speech fungerar inte. Det Nej, det gör det inte. Hänger, för ja, det hänger det i luften. Det. Liksom, det, det är gravitation, det är luft. Det, ja, men det, det är, finns det, det, inte. Den hänger det inte. Finns den, den är placerad. Ett, ja, men du förstår vad jag menar. Precis som jag om jag har en boll i luften. Okej. Okay. Ur Leverterar perspektivet av att jag står på jorden så är det märkligt. Men jord, perspektivet Nej, på jorden är rätt unikt. Det är jordens jo, perspektiv jo, men, som är men, ganska märkligt. Ja, fast du förstår ju vad jag menar med att den hänger jo, i luften. Jo, men, men någonting ja, som jag ofta... Då var det ju inget konstigt. Alltså, jag har du förstår ju vad jag menade. Du? du förstår ju vad jag menade. När jag säger här, ja, planeten som hänger i luften. Då förstår du vad jag menar. Jag förstår vad du, du menar utifrån ute. det perspektivet jag tittar från när jag sitter här och skulle se en tennisboll flyta i luften. Ja, det förstår jag. Men det är inte, alltså det, det är inte så det fungerar. Nej, jag vet att det inte så fungerar. Vilket är som jag menar på att, det är bara det att jag har nog tänkt väldigt mycket på Olika planeter och sånt. Det, det för mig är det inte superduper konstigt att se Mars. Det är coolt. Det är uh, jävligt coolt. Uh, jo, men det, det är jävligt märkligt. Det, det där är en plats som extremt långt borta, som, alltså, som ingen av oss kommer gå på. Vi vet inte. Ja, men ingen av oss? Vi vet inte. Vadå, ska, du, ska du på nästa express-tåg till Mars? Vi vet inte. Jag kommer vara död långt innan dess. När kommer nästa express-tåg till Mars? Vi vet inte. Men är nästa express till Mars? Nästa express tåg till Mars. När går ja, det? Du... Vi vet inte. S Nej, men det jag, kanske jag... kommer mycket tidigare än vad vi vet vi om. Kan, vi, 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 vi slår vad här. Jag tror att du aldrig kommer sätta din fot på Mars. Garanterat. Jag tror att i slutet av min livscykel så kommer det vara möjligt. Att gå på Mars. Ja, men att, att, att vara möjligt ja, men kommer du göra det? Är det? Det, alltså, det, det är det som det, är du, grejen. För att, alltså, jag tror att det ligger fortfarande... precis på gränsen av liksom, när jag för... är 88 år gammal. Då kanske det är möjligt. Men då är jag för skröplig kan... för att göra det. Ja, men precis. Att... vinner i... Jo men det kan, hända tid... jag det kan hända tidigare än så, och det kan ja, hända ja, men... senare än för det, för så. Det, och det, och jag fortfarande kan fortfarande betala nu pengar för att vara på, för att vara på jo, okej, om jag säger så här, Det kanske kommer en, en kind of gene therapy som gör att jag lever för evigt. Vad säger du då? Ägd. Blir jag då. Jo, men det är det då, jag menar. Jo, men det är såhär, ja, M1 i år ner och förinta hela Absolut. jorden i också. Absolut! Visst, visst kan du göra det. det Och vad säger jag då? Men, te men teknologin för att ta ett expresståg till Mars kanske inte är så jäkla konstigt om 10 år, 20 år, 30 år, nej, 40 men år. Jag, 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 och om 40 jag, år så är jag, I'm fucking still here. Jag tror... ja det vet man aldrig. Är ja, <laughs> Nej men alltså, jag tror inte att någon av oss kommer gå på Mars. Jag är inte helt säker. Nej men jag tror ja, det. men jag... jag... Nu, när vi kommer sitta här på Spelsnack 800... Nej okej, det är för kort. 3072. Då kan jag sitta såhär. Vad var är det så? 3072. Vi lever inte så länge. Tror du det? 3072. Mm. Men det, det är bara, vänta nu, veckor... Det är många veckor det... Ja, men vänta nu ska vi se. Vad ska vi säga? 3070... Nu ska vi se. 3072 sa du 3072... Genom 52. 72 delat på 52. 59 år. Ah, mm. Ja, kanske. Så, spelsnack 3072. <här> jag kan inte ens vad <här> jag sa. Då, då, då sätter vi oss ner med den här diskussionen igen. <här> Eld kommer jag säga då. Oavsett vad som ängd. händer. Eld! Och nu säger vi hejdå! Hejdå! Fatta Fattar kul om vi hade poddat den från Mars då. <laughs> <Ängd>. <laughs> hejdå! Hejdå!